Och vi har konkreta förslag. Vi ser att den feministiska analysen behövs i alla politikområden. Och vi är så långt ifrån ett enfrågeparti man kan komma, som många tror. Vi vill se till exempel en arbetsmarknad fri från rasism och könsdiskriminering. Vi vill ha en säkerhetspolitik som skyddar människor och inte stater. Vi vill ha en migrationspolitik som tar hänsyn till de mänskliga rättigheterna. Vi vill ha en miljöpolitik som är ansvarstagande på riktigt och solidarisk med såväl jord som människor. Vi vill att våra barn ska få en uppväxt som är fri från samhällets krav och normer kring hur man ska vara utifrån kön, sexualitet, etnicitet eller funktion. Och vi vill också ha ett rättsväsende som skyddar kvinnor från sexuellt våld och inte skuldbelägger dem. Vi vill bygga ett samhälle för alla, utan diskriminerande hinder, såväl fysiska som mentala eller juridiska. Ett samhälle som bygger på solidaritet med varandra och vår gemensamma jord. Vi är ett litet parti och vi är 25 stycken här, eller 30-tal i alla fall, som kommer hit av egna ideella krafter och betalar resan hit helt själv. Vi har inga pengar, vi får inga bidrag. Men det vi saknar i ekonomi, det tar vi igen rejält i engagemang. För viljan att förändra, den är stark. Och den kommer ta oss väldigt långt. Ja, den kommer faktiskt ta oss ända in i riksdagen där vi nu tillträder våra 16 utskott. Och det är dags för oss att utmana regeringens politik på allvar. Det är en regering som under sin mandatperioder har ökat klyftorna i samhället och har gjort gruppen män rikare och gruppen kvinnor fattigare. Det är en regering som har kritiserats av både FN och EU för bristande ansvar kring mänskliga rättigheter och ansvarstagande, eller bristande mänskliga rättigheter och som inte tar ansvar för vår gemensamma miljö. Vår riksdagsgrupp kommer med sina 42 ledamöter och suppleanter skugga riksdagen. De kommer delta i beslut och diskussioner. Vi kommer debattera. Vi kommer lyfta frågor och perspektiv som vi tycker saknas. Vi kommer ta plats och utveckla en ny politik på de områden där den feministiska analysen saknas. I SIFO-undersökningen som Feministiskt initiativ gjorde inför valet 2010 så tyckte 46% att det vore bra om vi satt i riksdagen. Vi antar den utmaningen och vi lovar att vara den blåslampa som krävs för att jämställdhetsarbetet ska gå framåt och inte backa. Här ikväll så finns flera av våra utskottsledamöter. Passa på att mingla och fråga dem hur vi vill driva en feministisk politik just kring era egna hjärtefrågor. Och ta för er av tilltugg och mingla som sagt. Och kom gärna på minglet på onsdag. Tack så mycket.